I looked up the this book in Chinese. It's called Sha Yu Jingji Xue in Chinese. And then there are lots of reviews on the website saying he's the only person, entrepreneur, that has a deep relationship with sharks. Are you hungry? You need hunger to push you to be better. It's the status quo, the feeling of status quo, the lack of hunger that's preventing you and your organization from succeeding. The status quo is the enemy of entrepreneurs and marketers. Stay hungry. I'm going to bring out someone in a second here who goes by a lot of different names and lots of titles. Okay. Guru, guest professor, futurist, best-selling author. So I want to introduce the great white himself, Stefan. Jag skrev tre böcker och bodde i stort sett på bibliotek för jag tyckte det tog för lång tid och ta hem böckerna och läsa dem. Så att jag stannade kvar där. Och då upptäckte jag väldigt snart att de flesta böcker sa samma sak. Och efter ett tag så gick jag fram till bibliotekarien och sa: men finns det böcker som någon annan djurart har skrivit? Och då tyckte de: nej, det är nog inte här. Det är nog inte här. Så då vände jag mig till naturen och där hittade jag hajar. Och de har väldigt, väldigt bra strategier. Hajar är en bättre källa än de böcker jag hittar på biblioteken. Naturen har så otroligt bättre strategier och det har att göra med att alla är på menyn. Alla är ätbara. Det finns liksom inga begränsningar. Jag tittar på hur skulle hajar använda digitaliseringen på grund av de digitala hajarna som simmar runt världen. Och det är hajar som Alibaba, Google, Amazon. De är överallt. De mäter allt. Hajar jobbar väldigt mycket i blind spot. De simmar runt. Närma sig sitt byte. Det är speciellt användbart business to business. Därför det finns inget försvar. Det anfall man inte ser kan man inte försvara sig mot. Och det är väldigt, väldigt effektivt. Så hajar, de har risk management. De har hela strategin. Och de jobbar väldigt mycket trial and error. Hajar är väldigt resultatorienterade. Jag brukar säga att de gör ingen powerpoint. De tar en tugga och ser hur det går. Det här gör att de optimerar sin attack. Det gör att de blir väldigt mycket bättre. Lära sig och prova sig fram. Det är inte så att de ska äta sig mätta, de ska äta sig effektivt mätta. Det är en helt annan variabel än vad vi har i näringslivet. Här är vi lite mer bekväma. Det finns en bekvämlighet ofta som gör att man inte är så hungrig. Men i naturen så är man inte hungrig så hamnar man på menyn hos någon annan. Vad är det då som leder till att företag får problem? Det är att de är fat and happy. Vad hajar gör för att hela tiden hålla sig hungriga, det är att de jobbar i trial and error. Så vad de gör är att de går in och tar ett testbite. Nu ska jag inte bita dig Sven som sitter här framme. Men man tar ett testbite och så tittar man hur gick det? Vad hände? Till exempel om vi tar Apple då, med legendariska Steve Jobs. De gick fram, tog ett testbite. Publiken reagerade sådär. Geniet Steve Jobs och Apple gick hem och tänkte efter. Och så kom de tillbaka och hade gjort sin hemläxa. Och då gjorde man ett, vad man kallar för killing bite i hajspråk. Det vill säga att man har lärt sig sina misstag, analyserat situationen och med iPhonen så förändrar man marknaden helt. Precis det kan man göra med de här strategierna. To improve is to change. To perfect is to change often. Det sa Churchill. Det är ett superbra citat. För att det är det vi behöver göra, det är en growth mentality. Vi måste ställa in oss på att vi alltid måste förändra lite varje dag. Om vi inte designar om vårt system så kommer lilla Sverige ganska snabbt åka rakt ner i källaren, tror jag. Både globaliseringen och digitaliseringen är en enorm möjlighet för svenska företag som vill växa utanför Sverige. Vår utmaning det är däremot kompetenstillförseln. Så där har vi den största utmaningen, locka hit folk som har annan förståelse för andra saker och kan jobba med det. Man ska ha en grundmurad respekt för hur mycket enklare det är att prata om förändring och provtugor och killer rights versus att faktiskt genomföra det i vardagen. Jag tror att ska du ändra en företagskultur så ska det inte bara vara ledningen som säger att nu ändrar vi här. Det måste liksom vara på alla plan. Men det kommer vara
Det är ofta en smekmånad på några år, sen så kommer den här utmaningen och då gäller det att man får med sig organisationen i den jobbiga situationen. Annars kommer man äta upp det ganska snabbt. Idag i större företag så skapar man ett litet team som ska innovera och transformera. Resten ska bara fortsätta som det har varit hela tiden. Och det tror jag är svårt för det här lilla teamet att identifiera var tars tuggorna. För det får man inte insikt när man isolerar liksom innovationen. Tänk att det är en jätteutmaning för alla företag idag att verkligen ha den här innovationskraften på riktigt. Redesigning companies like that takes a lot of courage. But we also need to acknowledge that culture can be designed, but it takes the decision to design it and to design it well. Och det där är väl ett wake-up call, verkligen då, att nu måste vi vara på tårna, för att den här förändringen som innebär med globalisering och det som är, det gör ju att det som du var inne på, det här med kunskap och sånt som dräneras ifrån, inte bara från företag, utan det dräneras också även i hela världen ifrån oss. Så hur ska vi då bli attraktiva och behålla den kunskapen i svenska företag? Vi lär oss väldigt snabbt att vi är världsmedborgare, vi är nyfikna, vi reser. Vi vet också att vi är ett litet land och därför måste man, vi är nyfikna. Och då uppstår, tror jag, i den här nyfikenheten, den här öppenheten, så uppstår innovationen. Så vi får så mycket, extremt mycket nya värden. Så jag säger, if you can't beat them, join them. Använd de här plattformarna, för här finns ju alla de här nya värdena. För att bygga vidare på våra bolag. Inte då. If you can't beat them, beat them. Jag får skriva ner, det var väldigt bra. I think what I learned is to challenge the status quo. It's too easy to stick to what you know. Jag tycker det är bra att Stefan tar den här infallsvinkeln. För om vi tittar på djurens värld så är ju människan tror att den är överlägsen. Djuren och naturen.